Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Surgeon Simulator 2 där vi ska fixa till Bob. Jajamensan. Tycker du det här är roligt spel eller verkar roligt och vill köpa det, då finns det en länk i beskrivningen. Och det är ett Coop-spel egentligen, men jag kör det själv. Jag är stor pojke, jag kan själv. Men den här kommer jag ihåg. Det här kommer jag ihåg, vet du. Ursäkta. Här har vi varit tidigare, ser du. Men inte klarat. Kom hit. Boff, bort med dig. Kom hit. Kom. Boff, bort med dig. Ska man hila folk ska man göra med våld. Don't quote me on that. Ursäkta, vi ska ha en sån där. Hallå, så. Hopp. Varför är jag bara stark i vänstern, undrar man. Vad gör högern någonstans? Hopp. Möblerar vi om här lite. Varsågod, Bosse, säger det. Hopp. Nej, inte in. Kom då. Hörra. Lådtratt. Så, ställ det där. Hoppa. Så ja. Hej. Måste leka elektriker också. Sätt inte in handen i fläkten. Det kan bli dåligt. Please pretend you're not seeing this. I'm seeing this. Hopp. Och så ska denna in i... Är den här, tror jag, först, va? I don't remember, man. Och hej! Sådär, här har vi delar och grejer. Jag kommer inte ens ihåg vad Bob ska ha för grejer. Men det blir nog bra. Men vänta lite. Bob? Vart är du? Bob? Du ska ju vara här. Det finns ju liksom inget att... trycka på. Vi slänger ut lite grejer så får vi se vad som finns här. Han kanske behöver en lunga. Det är bröd. Hörru. Ska inte det här gå åt andra hållet? Neråt. Så ja. Nu ska vi se. Inte bröd. Lunga, sa jag. Det är lungan. Hörru. Kom hit. Hjöf. Lunga. Hej. Ta två. För det har man i kroppen. Har jag hört. Så. Kanske ett hjärta. Hopp. Kanske en magsäck. Kolla vad jag kan. Min kropp. Inte min kropp, men Bobs kropp. Lever? Lever du? Här lever vi. Hopp. Tunt arm. Flera meter lång. Är den 12 meter tunt armen? Den är så här sjukt lång. Du har 12 meter, minst 12 meter tarm inuti dig. Hur känns det? Här har vi tjocktarmen. En lite tjockare. Vi har en arm. Vi har... Det känns som det fattas något. Där är ben. Men lille vän. Hörru. Du ska bara in där. Så. Ta mer arm. You never know when you... Ursäkta. Ah, det var stetoskopet som flängde. Har vi två armar nu? I think so. Vad har vi här då? Det här vet jag fonken vad det är. Njure, va? De ser ut som sådana bönor. Då är det njurar. Och hej! Och så njure till. Hallå? Ha, njure. Tänk om man var så här på riktigt och inte kunde... Så bara krockar med allt så här. Bump! Hjärta har vi tagit. Jag tror det är okej. Okej, okay, nu ska vi kolla här. Hopp. Och in med dig! Nej. Vadå, menar du att det där inte sitter bra i spelet? Så. Bonk. Julian has freshly stocked the storeroom for you. Vi börjar med en sån. Hallå? Hallå? Det här kommer ta längre än 10 minuter, inser jag också. Ubba! Om vi behöver något annat. Hallå? Skunk. Hopp! Good. Just det, scanner. Hallå, så scanner.
A diagnostic scanner. That'll do nicely. Thank you. Kan vi scanna oss själv? Hallå, lille vän. Pip, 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 pip. Okej, scannen ska i alla fall sitta här lite fint. Helst utan att vi välter något. Vi välter den. Okej. Hörru, lilla. Det där ser inte rätt ut. Om vi sätter det lite så här då. Hopp. Nej men hörru! Inte flyga runt, det har vi inte kommit överens om. Diagnostic scanner. Du ser rätt ut nu va? Så, sätter vi dig här. Där är Bob-knappen ju, my god. Puff! Okej, Bob. Du behöver blod. Mage. Hjärta. Oj, vad det tickar på nu. Okej, vi börjar med att hämta blod. Lauri! Min fina sprutteknik. Och hej. Ska vi se, han ska ha ett en vänster fot. Det ligger, gud vad kroppsdelar ligger här då. Hallå. Den fot så. Han ska ha, oj, en mage. Mage och hjärta. Hjärta hittar vi här i alla fall. Hörru. Men, åh, nu blir du kladdig. Så. Maugi. Tre delar. Okej, okay. Nu behöver vi en såg och en picadoll. En picadoll menar jag inte förstås. Jag menar en sån här nisse. Hopp. Skalpell heter det på svenska. Skalpel. Kolla. Alltså, det man glömmer vid en riktig operation, det är att saker och ting måste ju förberedas först innan man går in på operation, så att säga. Och det är det vi gör nu. Hörru. Blodstopp. Thank you. Och sen slutligen en hammare. Undrar om man hamrar upp bröstkorgar, men jag tror man sågar upp dem, va? Det känns mest logiskt. Och hej. Okej, okay, let's get to work. Okej, okay, vi börjar med hjärta, mage. 1, 2 och hej. Okej, okay, jag mår bra. Lugnt, riktigt. Ta bort lite sånt här, onödigt. Okej, okay, den här lungan måste bort. Jag hade en skalpell här någonstans. Jag har ju förberett så bra. Där har vi den. Och hej. Och hej. Dålig mage. Det där är lever. Och hej. Vart är magen? Han har ingen mage kanske. Åh, hej lunga! Det är lungan! Där är hjärtat. Och hej! Det där var inte något bra. Hopp! Hopp! Okej. Okay. Lite blodstopp, please. Nej, hörru. Tickade, tackade, tock. Hallå! Så. Nu hade vi då förberett lite. Ska vi se. Hjärta. Och så magen där. Men magen. Jag ser ingen mag. Där är den. Jag ser den. Den ska vi ha. Ugh.
Den lite smutsiga kanske, men det är lugna puckar. Det är precisionsarbete, vet du. Inga problem. Hopp. Mage. Nu bladar han igen. Kula, jag glömde hämta blodstopp. Det är lugnt, Bob. Jag kommer. Sluta stressa mig. Med min speciella sprutteknik. Och hej. Så. Okej, blood is gone. Då tar vi ett färskt hjärta. Och hej. Typ. Och sen så får han en liten magili maggi så han kan äta kebab på fredagskvällen, vet du. Uppa. Här har du magen. Så. Då är det ett stycken ben som ska av. För att minska logiken här, vet du, för att minska ben, vad heter det, blodförlusten. Ja, då använder man en såg. Hopp. Oj. Sågen. Sågen, kom tillbaka. Jag ska inte slå dig. Så mycket. Hopp. Klär på min näsa. Hoho. Det där benet, I think. Kolla, där i precision. Där ska vi in. Åh, hejo. Åh, hejo. Åh, hejo. Åh, proff. På med det friska benet. Bob, tar du jävligt lugnt. Så där ja. I'm sorry about the missing scan. Ah, vad bra jag. Orkar. Oh. Dr. Joshua, I know you're creeping around in those vents. I don't know why you're intent on ruining everything, but you must understand you're only endangering Robert. Vem är Robert? Det är Bob. Hej hej. Okay. Oh, hello. I sent Julian in to tidy up in here, so this one should go very smoothly indeed. Okay. I'll be honest, building this place has been difficult. Ja, ja. Certain friendships are particularly difficult. Då ska vi se, vad ska vi ordna? Hallå, Bob. Det är bara en arm. Oh, certainly will be fine. Right, Julian? Börjar så här bara. Du får en liten blodis här för att du ska somna bättre, Bobby. Fast vi alla är nöjda. Hopp. Kolla om han ligger och skakar. Han njuter av musiken eller något. Hopp. Har vi någon arm här? Åh, hej. Vad är det för arm han ska ha då? Det är den här, va? En höger. Vänster. Du borde funka. Hörra. Bara snabbt och lätt nu. Höger var det. Okej. Okay. Get ready, Bob. It will hurt a bit. Och hej! Så. It seems like the nonsense is over. Oho. Carry on. Yes. Okay, that's it. Vad är detta? En krycka? Okay. Right, now, shall we get on with the next surgery? Det där låter inte bra. Hello. Oh, bowlingklot. Hey, up here. Okay, hey. Vill du mig? Hörra! Drop down! Okej. Okay. Aj. Aj. Wow! Hallå! Här vill inte jag vara. Okej. Okay. Det här är inte bra. Jag är läkare eller något. Ska jag ta den här? Nej, jag vet inte. Ska jag ta den här? Ah! Lampa.
Ah, den där måste upp. Säkert. Titta här, vilket proffs jag. Okej. I'm Dr. Josh Badamosi. I'll be keeping an eye on your progress. Now look, there's something you should know about this place. Okej. Berätta. Jag ska spela lite xylofon. Jag är musikalisk ifrån Skaraborg. Hur många kos... Äsch. Okej. Doktor Skaramushi, var tog du vägen? Hörra, kom hit! Det är lite så här portal-story bakom det, känns det på något sätt nästan. Hallå? Hopp! Lil. Haha, kolla vad jag hittar. Upsi, pupsi, lingon, smutsi. Okej, där står du i en evighetsmaskin. Och hej. I could just tell you what's going on. But it's one of those see it to believe it things. Okej, vi hoppar ner här. Är det nyttigt? Jag vet inte. Haha! Jag är fan bäst. Hello, excuse me? We were just friends daring to dream. Okay. But along the way, some of us lost sight of the important things. Oh my god, this is a big place. Became nightmares. Okay. Hej allihopa! Oh. Hopp! Nej. Yes. Wow, hej hej du. Ditt gamla skeltor. Haha, nu är det jag som har... Det var snyggt gjort faktiskt. Men det är inte därför jag... Kan man... Nej, det var en telefonpinne. Rita med en... Rita med grejer hade varit coolt. Här är en sladd. Det är en lampa. Vi lånar dig. Lampa, anka. Hello? Can you please tell me more? En minitrapp. Hallå så? Oj. Hallå så? It's not working, jo. Vad är du då? Du är inte en knapp. Och button. Nej. Hello? Antar att vi ska ha power någonstans. Excuse me, voices in head. Vart är ni? Excuse me, weird sound here. Can we take this away? Eller ska vi trycka in dem? No Bob found. Hörru, Bob. Karma, please. Kolla. Det är ju allt vad jag någonsin velat ha. Okej.
vi ska hämta yxan istället. Vart la vi den tarmen då? Där, vi måste ha koll på dem. Ja, där har vi en sån. Det är nästan bättre. Åh, hej. Eller kan vi göra båda saker med yxan? Både hugga upp och grabba ut. Jävla teknik alltså. Yep. Var inte rädd, inte rädd, Bob. Upsi. Harm. Tarm. Tarm. Och... Tarm. Good. Yeah, I managed to hack into the PA system. Now, don't worry about Pam. I'm sure she's filing off reams of paperwork or betraying her friends again. Oh my god, det är en konflikt här. Surgical revolutions can be an emotional business. Let's get out of here. Okay. Jättekonstigt. Kära tittare, vad tycker ni om det här? Glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon och då blir det något helt annat. Ha det nu gott. Hej då.